om vi börjar med er första period. Såg lite grann ut som i torsdags när ni sätter ganska stor press mot Linköpingsbackarna. Jag tycker väl den första, vad blir det, 5-6-7 minuterna är bra. Sen tycker jag att vi går ner oss och de får... Om vi tittar till målet som du gör, fin passning från Brandon Kinnaman i ett sånt anfall när ni vinner tillbaka pucken i offensiv zon. Ja, både Fröberg och Kinnaman. Kinnaman gör ett jättejobb och ja... Då var det bara att hålla ner i klubban, så du ser ju det. Magisk passning, så all cred till de två. Ett jobbigt psykologiskt mål som ni släpper in i slutet av första perioden, Konstantin. Vi såg dig diskutera lite grann med linjedomarna. Vad var det ni hade synpunkter på med det? Det spelar ingen roll. De gör mål. Vi kan göra det bättre. Ibland är man frustrerad, men det går inte att skylla på domaren eller någon annan. Utan vi ska se oss själva i spegeln. Det är där... Vi börjar. Okej, stort tack så länge, Konstantin. Ja, vi har varit inne på det. Och han, Konstantin Komarek, är ju också inne på att det är lite bakom sig i slutskedet utav det. Den första perioden som såg ut så här. Det ska bli väldigt spännande att se. Se över hur Luleå kommer ut till den andra perioden. Vi är strax tillbaka ifrån Saab Arena och när vi är tillbaka så ska vi få lite röster ifrån tränarhåll från gästande Luleå.